med politiken i Landskrona. Landskrona, direkt. Landskrona, direkt. Landskrona direkt. En poddserie på sju avsnitt av Landskrona direkt. Hallå, David Bergström här. namn för Vänsterpartiet Landskrona inför valet till kommunfullmäktige. Nu ska jag berätta varför jag tycker att ni ska rösta på Vänsterpartiet. Och Det är för att eh, Landskrona kommun har stora problem i vår gemensamma välfärd. Den är idag otroligt underfinansierad vilket drabbar våra barn i skolorna, de medborgare som är beroende av omsorg och våra äldre i äldrevården. Vi måste idag bestämma oss att välja mellan antingen en väg som tar en ansvarsfullhet över välfärden och väljer att finansiera den och se till att de behov vi har täcks eller så kör vi på en borgerlighet som hoppas att privata alternativ ska komma och lösa det åt oss. Fast det är vårt kommunala kärnuppdrag att ta hand om det. Därför tycker jag att man ska lägga sin röst på Vänsterpartiet den 11 september. Tack för det. Det var snabba 90 sekunder. Vi kör fem snabba frågor. Ja. Busspris till Ven? Till Ven? Yep. Ja. Skattehöjning? Ja. Mer pengar till kulturen? Ja. Mer eller mindre pengar i partistöd? Mindre. Subventioner till nyetableringar? Beroende på nyetableringar. Beroende på vilken nyetablering det är. Ja. Okej, då ska vi, har, har vi en stafettfråga här från eh, Torkel Strandberg, Liberalerna. Han, han skriver så här. Vi tycker inte samma i särskilt många frågor. Om man får berömma av de som gillar en, ja, då har det inte varit så mycket. Därför undrar jag vad träklövern har gjort som är riktigt bra. Nu kan okay, jag har ju bara prata från den erfarenhet jag har här. Jag har bott i Landskrona sen 2017. Jag kan väl ta de erfarenheterna jag har. Och jag skulle vilja säga att jag bor med Landskrona hem just nu. Jag tycker personligen Hem är ett väldigt bra bostadsbolag. Dock med också de stora problem, en boendepolicy som inte alls är inkluderande. Men för mig som inte har ekonomiska problem för tillfället eller liknande så har det varit väldigt bra. Men vi måste göra det bra för alla våra medborgare. Okej, då börjar vi eh, för, eh, första frågan här. Vil vilken är Vänsterpartiets största utmaning i jakten på fler väljare? Det är nog redan att vi idag är så få, eh, så få aktiva eh, medlemmar. Det är ju någonting som jag vet och alla partier har problem med eh, utöver hela Sverige. Vi har inte en... Eh, Demokratiarbetet är inte så lockande i mångas ögon och där måste vi öppna upp det och visa att det är kul med demokrati och det är väldigt viktigt för att vi måste bli fler för att synas och synliggöra problemen i Landskrona och resten av Sverige. Och om det inte är folk där ute som visar sin upprördhet, då tror politikerna att vi är nöjda. Men det är vi inte, för man går ut och pratar med folk på gator, i arbetsplatser, Hemma när man har gäster över så märker man att folk är inte är nöjda. De är inte nöjda med välfärden, de är inte nöjda med hur tågen drivs, de är inte nöjda med elpriserna. Väldigt aktuellt just nu. Det är så mycket saker som vi måste mobilisera folk för att ge sig ut och visa missnöjet. Okej. Okay. Ni, ni har tidigare haft ett nära samarbete med Socialdemokraterna här i Landskrona. Det var ju före din tid. Men Varför har ni inte ett närmare samarbete med dem idag? Vi har ju redan samarbete i den form att vi sitter i förmöten i nämnderna och diskuterar frågor tillsammans inför dessa möten. Och Vi pratar ju med varandra om framtida möjliga styren tillsammans. Ingenting konkret vi har pratat om, men vi har ju fortfarande den ideologiska närheten, även om jag skulle vilja att Socialdemokraterna skulle vara mer radikala i sin betoning, vilket de varit förr. Jag tror att folk hade gillat det. Eh, att höra lite mer eld bakom eh, retoriken som de har. Mm. Det, det, du, jag förstår det som att eh, det är på grund av att de har glidit längre till höger som gör att ni idag inte har så nära samarbete som ni skulle vilja. Ja, precis. Även fast vi i viss mån följer efter. Eh, tyvärr. Men det, hela all politik rör sig mot eh, mot någon slags marknadsliberal mitt där nyliberalismen påverkade tyvärr politiken på ett väldigt stort sätt. Det ser vi inte minst i Sverige, hur politiken har förändrats. Mm. Om ni får fler mandat än exempelvis Miljöpartiet eller lika många, kommer ni då att kräva en rödsplats? Vad exakt vi, som kommer krävas, det får vi se efter valet. Det är jättesvårt att spekulera nu. Vi vill ju främst att de problemen i Landskrona vi har ska stoppas. Välfärden måste finansieras och vi måste ha en ansvarsfull politik i kommunen. Eh, vad vi kommer kräva i, på liksom, papper och penna just nu nedskrivet, det är ingenting vi, vi har, utan det, det arbetet får komma efter valresultatet. Mm. Om ni hade fått bestämma, hade, hade ni då sagt upp avtalen med de privata aktörerna inom omsorgen efter hand som de löper ut avtalen? Ja, eftersom vi anser att kärnuppdraget, det kommunala kärnuppdraget är att ha en välfärd som fyller de behov som finns. Då, genom att ge bort det till privata alternativ, då fyller man inte det här kärnuppdraget. För det, det är ofta det när man erbjuder någonting som kommun som borgarna går in och säger, nej, men det tillhör inte det kommunala kärnuppdraget. Och då var jaha, men de sakerna som tillhör då, varför gör vi oss av med dem också? Vi har ju ett ansvar att se till att det fungerar. Vi får lyssna på medborgarna, se vad behoven är och sen fylla de behoven på med vår kommunala makt. Okay, vilken blir den stora utmaningen för Landskrona nästa mandatperiod? Det kommer ju bli, om valresultatet ser ut som det kan bli, Så är risken att vi fortsatt har ett styre med Liberalerna där man fortsatt struntar i att fylla de tomma hålrum som finns i välfärden, där man fortsätter låta personalen gå in i väggen eller sönderarbetas, effektiviseras som de gillar att säga. Man ska göra mer men på samma tid, samma lön, det är samma folk på plats. Det funkar inte. Vi, vi, vi har allt för stor personalomsättning. Vi måste få in mer folk, göra det mer attraktivt att arbeta för Landskrona. med reformer såsom sex timmars arbetsdag och stoppande av ofrivilligt delade turer och så vidare. Vi har mycket att göra och för att locka tillbaka folk. De lämnar för andra kommuner. Det är inte hållbart. Hur många, mer, om du, för uppskattning, hur många mer anställda skulle det behövas inom till exempel omsorgen för att den skulle bli tillfreds? Det är jättesvårt. Det har jag inte några siffror på. Det är, något sånt, det är sånt som vi måste gå ut och liksom, rådställa med vård, omsorg, skola. Vad är det som saknas? Och sen ska vi se till att det behovet fylls. Det är vårt kommunala uppdrag att göra. Och då måste vi gå ut på arbetsplatserna och höra vad är det ni saknar? De, våra arbetare ska inte längre stå där och prata rakt ut och ingen lyssnar. Vi måste vara där och lyssna på dem. Varför har ni inte frågat det innan? Så ni hade kunnat komma med konkreta förslag på att så många behövs? Jag har velat gå ut på arbetsplatserna men hört att det är inte är så attraktivt för politiska partier att ge sig in i personalrummen i de kommunala skola, omsorg, eller vård Men det är någonting jag själv personligen har velat göra i flera år, men hört att Nej, men det, det är inte en bra grej att göra. Om det nu är det eller inte, det vet jag inte. Mm. tycker du det är okej okay att så många som väljer gymnasiestudier i andra kommuner efter avslutad grundskola. Inte, hur ska man Landskrona kunna vända på den trenden? Alltså gymnasievalen där, det är ju väldigt specifikt eftersom olika skolor erbjuder olika utbildningar. Och jag förstår lite att man inte kan ha alla slags olika utbildningar i en kommun. Men även där måste vi se till att vårt gymnasium är attraktivt. Att vi lockar till oss elever, inte bara i Landskrona, också, utan också utan vi utifrån. Genom att först se till att man har en god personalstyrka som känner att de får det de behöver för att kunna utföra sitt arbete på ett sätt som eleverna accepterar. För det är ju först och främst elevernas utbildning som det, är det som kommer först och främst där. Jag får många av dem som söker sig exempelvis till, till Malmö eller till Lund och Helsingborg de söker sig till linjer som faktiskt finns här i Landskrona. Mm. Då måste man ju välja att göra det mer attraktivt skolan här. Att man måste göra den mer eh, inbjudande och eh, kanske erbjuda någonting mer spännande. Eh, jag har inte gått in på exakt mer, men kommuner har pratat om att erbjuda eh, körkorts... Eh, lektioner i gymnasieutbildningen. Det är ingenting vi har pratat om aktivt här, men om det skulle vara något som skulle kunna locka till mer elever, då får man kolla på det. Man får ju sätta sig ner med skolan och se också vad, vad, vad tror ni att vi kan göra för att locka till mer elever med ledningen där. Mm. I ett längre per perspektiv, eh, vad skulle du eller ert parti vilja se på andra sidan järnvägen i centrala Landskrona? Ja, en en hållbar utveckling av stadskärnan. Det ligger ju extremt centralt. Vi bygger uppe i Borstahusen nu en massa, men jag tänker att vi har ju ett guldläge att skapa ett miljömedvetet, öppet, folkligt centrum. Exakt hur det skulle gå in, det kan inte jag som politiker gå in och detaljstyra, men att ha ett, ett klimatmedvetet centrum har vi stora möjligheter med nere i stan eftersom det ser ut som det gör. Ja, för det, det ligger mycket i sanering och sånt där på de här mm. markerna. Det är ett stort arbete som behöver ske där. Ja. Vi är inne på spårområde och då kommer vi till ett annat spår, Europaspåret. Anser du att kommunen ska fortsätta lägga pengar på det? Vänsterpartiet, Landskrona står inte bakom det. Det gör vi inte. Jag har en lösarfråga. Det är Marie Svensson. Hon skriver så här. Det finns många hemlösa i Landskronas. Och inte, det finns många hemlösa i Landskrona och inte mycket stöd och hjälp för dem att få. Det finns folk som bott på exempelvis Fäladen en lång period som skrivs ut därifrån utan att få stöd och hjälp att hitta lägenhet. Hur ska en person hitta fortsatt motivation om de har varit nytta en längre period men tvingas gå ute hela dagen till akutbyn och öppna på kvällen? Hur ska politiken lösa detta? Jättebra fråga. Och där så driver vi en policy som heter Bostad först, som innebär att man ska se till, då vårt kommunala bostadsbolag ska se till att man får ett boende för att sen därefter kunna få ordning på resten av sitt liv. Man kan inte få stabilitet i livet och kan inte gå vidare med arbete och familjefrågor och allt vad det är om man inte först har en bostad. Man, man blir låst. Vi har en annan fråga här från Björn Johansson. Han undrar vad, du, vad, vad ditt parti anser om att staden exkluderar de som har valt att använda kontanter som betalningsmedel. Det gäller exempelvis parkering eller arrangemang på kommunala anläggningar, typ fotbollsmatcher. Det är en jättebra fråga. Ingenting som man får upp särskilt ofta när man pratar politik. Men det är ju en, i takt med att digitaliseringen har påverkat hela samhället om politikerna sen inte lagt tillräckligt mycket kraft i att ha det öppet fortfarande för gamla medel så får man ju kanske se över det och se hur stort behovet är. Hur, mycket, hur många som fortfarande använder kontanter. För om det är så att det är ett stort problem, då måste man ju se över det. Okej. Okay. Vi har två minuter kvar här och du, du satt och fundera innan på för du ska ha en stafettfråga till Jesper Olsson i Miljöpartiet. Det tog ett tag, men du har varit fram någonting. Ja, jag tänkte väl mest bara fråga Jesper om han tycker att han är nöjd med vad Miljöpartiet åstadkommit under samarbetet med Treklövern. Väldigt klar och tydlig fråga. Härligt, tack ska du ha. Tack så mycket. Redaktion, Cari Persson och Håkan Karlsson. Intervjuare, Cari Persson, Teknik, EQ Labs Europe.